En enda spelare hittade nötet här idag och det var du. Ja precis, det var väl en ganska avslagen match så där jag Blev straffad och jag har en liten variant som brukar gå hem. Hur ofta har du kört den? Ja, det har blivit några gånger nu. Jag brukar köra en första och så om jag tar en straff en till gång så brukar jag ändra. Hur, hur tycker du att matchen var då? Nej men som sagt jag tycker det var ganska avslaget. En typisk lung match sa jag tidigare men det är skönt att vi tar, drar det längsta strået och tar två poäng. Är det inte lite för viktiga poäng som står på spel för att man ska kunna ha serielungskänslan? Ja, det är, så är det ju. Som sagt, varje poäng för oss är ju ruskigt viktig nu när vi är där vi är. Och vi måste vara påkopplade varje match tycker jag och idag är vi inte det i början. Sen växer ni in i matchen ännu mer. Det är ett väldigt bra försvarsspel, ni ställer upp på ett bra sätt. Ja, precis. Det börjar bli det som blir melodin nu, att ställa upp och vänta ut och kanske inte fortsätta lika mycket som vi gjorde i början av säsongen och gick bort oss. så det är ett vinnande koncept. Annars, vad är det som havererar i övrigt då? För ni gör ju trots allt inga mål under de 65 minuterna. Jag tycker att powerplay är power play, måste upp där och sen är det effektiviteten, jag menar jag har två, tre lägen och jag har haft det nu i många matcher och vi våran kedja och haft många lägen och sådär och det är pucken som ska in. Ni har spelat 22 matcher i SHL nu, det är ett Leksand som har växt in i den här serien? Ja men det tycker jag. Första matcherna var väl, såg väl ut som ett juniorlag där ute och jag vet, man vill väl kanske jättemycket och det blir skit av allting men vi börjar växa in nu. Hur långt kan Leksand gå då? Oj, bra fråga. Nej, men det, som man har sagt tidigare, det handlar om att överleva för oss nu första säsongen här och det är det vi siktar på. Ett litet problem för er blev faktiskt att Djurgården har fått riktig fart på grejerna. Ja precis, de går riktigt bra. Sen vet jag inte vilka som ligger ovanför oss, om det är Rögle eller Örebro nu. Ja, så det är viktigt. De matcherna är viktiga. Nu möter vi Örebro här på torsdag tror jag, borta. Så det är jättejätteviktiga matcher. Ja och ni möter Rögle sen i ett dubbelmöte så någon form av ödesvecka får man nästan säga att det blir för er. Ja, det gäller att... Då gäller det att vara påkopplade från första början och inte hålla på och slarva. Och sådär. Skjuta i powerplay? Ja, det är det man måste göra om det ska bli mål.